Danskarna älskar drottning Margrethe. Idag fyller hon 75 och då fylls gatorna i centrala Köpenhamn av flaggviftande undersåtar som vill hylla sin dronning. Vi kan inte undvara vårt kongehus. Det är samlingspunktet för oss här i Danmark. Simpelthen. Det är så dejligt här. Det syns jag också det är i Sverige. It seems like that they are a lot closer to the people here in Denmark as opposed to some other places. 75-årsdagen inleds med att drottningen vinkar från Amalienborgs balkong klockan 12. Sen åker hon och prins Henrik i kortege till rådhuset där de äter lunch.